Bra fart. Jävlar. Stopp. Han är på väg mot vassen. Stopp. Han är där inne, nu ser du det. Titta. Ut därifrån. Ja, fan. Ja, jag fick ut han. Ja, det tror jag. Jag smakar på ett fint mothugg så. Det går att kicka lös den här och så kan du filma från sidan här. Jävla bra drag alltså. Helvete vilket drag det är. Du trycker in de där gula grejerna där, ser du dem? Rundet. Ja, gäddan drar iväg med här. Nu är det hårt slid alltså. Nej, lite finare. Du har en under dig här. Akta sig. Nej, jag fick lyckas vända på. Släppa lite på styren nu så. Kan dra runt lite. Han vill till dig. Kom hit nu ska vi se. Display. Hyfsa fart på den här jäveln alltså. Ja. Han såg ju riktigt bra ut alltså. Chansar på 5,5. Ja. Okej, då drar jag ett kilo över 6,5 så jag. Jävlar lite kvar det igen alltså. Ja. Nu kommer han. Nej. Bra tryck. Inte hoppa. Nej. Han kommer sticka snart. Han börjar bli ganska trött. Han fick dra på hårdstyret. Han kommer göra en till rustning. Jag tror det faktiskt. Ja. Inte riktigt klar ut. Nej. Försöka hålla ner spöet med att man busa hoppa. Nu kommer han. Ja. Det här är sista. Ja, sen tar vi han. Jag gillar dig alltså. Ja. Jag tror att han ser det och försöker fly under dig. Simfötterna. Ja, han försöker fly under dig. Jaha. Till då. Ja. En bra drag igen. Börjar in så hit. Ja, fan, 160 här. Ja, nu får du inte ta tillbaks. Ja. Det blir det bästa här i år än så länge. Ja, än så länge. Får du tag i den? Nej. Han ville en gång till. Grov. Så brukar tjejerna säga. Doppar den eller? Sticka en gång till. Nej. Kom det härifrån då?
hämta sig för länge. Den är fin alltså, den här då. Jo då. Fin fena den här. Nu har den tratt. Ja. Du vill inte pressa in den så här. Och vända runt här. Lite baklänges. Den finns inte tid sen. Jag kommer hoppa med så här. Mm. Ja, ta upp den nu då. Det kan vara sjukt den här filmen ser jag nu. Den är riktigt fin. Ja. Kolla underkäken. Ja. Jävlar. Där kommer han. Ja men titta. Aj. Köttade han upp det? Jag har lite sånt fel. Nej. Nu har jag rätt. Ska jag trycka på den knappen här? Jag tar en filmning här för att filma när jag Ja. börjar. Kan du ta ett stöd? Ja, vänta. Bengel. Där kom han! Ja, jag chansar på fan. När det är över 6an. Ja. Vad ska vi se då? Den här låter vi fan sitta kvar i. Ja. Det är nog bästa. Ja, du kan stänga av. Jajamän. Där bak stänger jag av.